Det er tungen her i snøen. Det er grå bakka. Ja, kanskje. Grå bakka. Det er just lite slep i det. Jeg tror ikke vi har en chans. Nei, det er så jævligt tung. Det går. Ja, det är aldrig roligt. Ett, två, tre.
backen den här julen då. Men man orkar inte att fiska. Nej.